Okej, Eli. Är du kommit till nu? RIV. Hettar. Allt är sanna utan nu. Ja, ja. Kan du göra det? Havhestaeggum. Nu är det äggum då. Det är ägg. Ja, 8 männar. Så här var det. Kilo i. Men nu är det mjölk. Ja. Detta första, Ja, det har ett. den första picturen. Kan man säga, ja. Det är 35 meter. 35 meter. Ja. Ja. Åh. Och fler som inte vet det, så en picture typiskt en röjbslångt. Och så vill säga helt närmast ner. Och ifall att också här så kan man så vara låra ner om man rättna. Så kan man för att få bo i det. Så är det förlåt. Här är en patch. Här är ett aktier. Så här är 2 boltar och 2 här. Fisklinträ är upp. Vi har pendeln rejält. Så kommer man på en väg. Här på en och här. Och så gör det aktier. För tar som kommer upp. Så brukar det att sända till att sen står fri. Komma. Ska jag bara binda mig på mig, ja? Ja, så är det upp på den här. Så får den upp här. Nu sucha så är det några bollen här på. Så är att vi tar lätt att dorvera vi vill ja. Ja, vi vill ju alltid färra upp först. Och så det sucha så är en verur här på den. Och en block där uppe. Så för att veta om han är okej. Han är inte ju helt klar. Så för att veta om han är okej så får vi upp att kan han. Så kollar vi att vi håller den okej. Så kollar vi ända en jöknon och så håller vi dunkarna och folk och fä och allt det där uppe. Så det är det. Nu är det på RIV. Det första vi får göra, det gör man här gör det. Akterna. Tror inte så det köter postar vad det är. Då har man en block här nere. Så det är så då. Ja, Samson. Blockar med telefon. Ändå när kan komma jökna blocken när vi är nere nu. Vad fan så? Vad? Fast det bättre det så inte. Alltså man kan förklara att du gör det i London. Jag skorrar till, malar där och sätter den i. Men två det kostar det. Det är för att tillträcka London. Och det är London här bara som jag syns ut. Så det är simpelt för att få London rätt. Ja. Vilken London är det kostar? 100. 100 falska London.
Så du hoppas att du får 100 mackar. Ja. Så vill du börja. Så början, ja. Så får vi da låra speklet, öljaspeklet. Här är ju äggor. Faktiskt låra torr då. Look at that. Det är kanten där. Och så är det fruktfall alla vägen. Så är det. Woohoo! Yes! Ja. Väl. Vad hörs? Du slått jag med. Så du kan stela här nu då. Ja, ja. Du tar så ja, jag får på Ivan. Ja, var. Ja. Nu är det bort. Gå en teori. Yes! Ja, det är. Det var inte John Smart. Nej. De tar turen där. Och jag går. Först för du är uppe, ja? Ja, precis. Jag kan ägg för det, va? I rockar vi. Det är klart, men. 1000 rockar vi också. Här var det. Hoppar vi. Ja.